I förra avsnittet lämnade vi vår vintermarina i Italien för Grekland. Första stopp blev Argostoli på Kefalonia och sen seglade vi söderut längs Zakynthos västra kust. Vi är nu på väg till Katakolon för att besöka den antika staden Olympia. Jag heter Alf. Jag heter Jessica. Vi är två skåningar som är ute och seglar. På väg söderut svängde vi vänster. Och befinner oss nu i Medelhavet. Vi filmar vår vardag för skojs skull. Välkomna till vår kanal. Vi fick tipset att besöka Olympia en dag när de stora cruise ships inte var i hamn. Man kan kolla vilka dagar det är på nätet. Är du spänd på att åka tåg, älskling? Ja. Ska vi åka tåg från Katakolon till Olympia? Jag tycker det är synd att kalla detta tåg. Jaha, tåg, spårvagn. Där har vi Taipan. En stor parkering precis vid Town Quay. Och över parkeringen kliver man på tåget. Vi har packat matsäck, vatten, kameror, batteri, powerbanks, GoPro 360. En Taipan-sten med som vi ska lägga. Vi har inte åkt tåg i Grekland innan väl? Nej, det tror jag inte vi har. Alf han är så spänd på järnvägen. Och här kommer tåget. Eller spårvagn. Där är Taipan. Här sitter vi. Det här var rätt roligt att det är så nära husen. Det gäller att titta när de ska gå ut. Ja, de hör att man tittar. Ja, då var vi här. Olympia. Nu är vi på väg till Olympia Back in Time. Där vi ska hämta ut ett par VR-glasögon. För att då få en liten virtuell tur på hur det kunde ha sett ut för så länge sedan. Och här är den lilla butiken där man höjer VR-glasögonen och järnvägsstationen är rakt ner här. VR-glasögon på magen. Main Street Olympia. Nu är vi framme vid Olympia. Och Alf han mobbar mig för att jag låter som en skolfröken. Så jag ska be honom ta över och referera till vad han ser. Så får det bli då. Ur Alfs perspektiv. Ja. Så, jag prova. VR-glasögonen. Large building complex with many architectural phases and functions. There is a central court and dress. Okej, men då får man inte ta av sina solglasögon. Oj, oj, oj. Oj, nu blir det mycket. Ja. Och så ska man göra så. Oj. Vilket nummer har denna? Och du ska ta ner för att hitta... Aha. Archaeological site. Ettan. Är detta ettan? Står det gymnasium här? Det tog en liten stund för oss att fatta oss på VR-glasögonen. Men till slut fick vi rätt på det. Jag valde den, men jag ser bara... Nej, här står ingen etta här. Då har vi missat ettan. Vi tar tvåan då. Gymnasium inside. Oj, nakna gubbar. Oj, oj. Kolla! Oj, Men är de på rätt ställe då? Nej, jag tror inte det.
Och så kan man trycka på train athletes. Oj, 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 nu kastar en spjut och diskus. Ja, men du ska ju göra rätt sak på rätt plats. Oj, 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 ja. Ja. Gymnasium outside. Här var träd. Ja. Men då går vi in på... Och inget ljud heller, han pratar ju inte med mig. Medan jag får rätt på VR-glasögonen passar jag på att berätta lite kortfattat om Olympia. Olympia var inte bara en idrottsplats utan också ett heligt område med tempel, helgedomar och stora skulpturer som firade både gudar och mänsklig skicklighet. De första dokumenterade olympiska spelen hölls då 776 f.Kr. till Zeus ära. Enligt myten instiftades spelen av Herkules eller av kung Pelops efter en seger i en hästkapplöpning. Spelen hölls sedan vart 4:e år utan avbrott i nästan 1200 år fram till år 393 efter Kristus. Vinnaren av varje gren fick en krans av olivkvistar och evig ära i form av att en staty kunde resas i hans ära. Poesi och sånger kunde också skrivas om honom. I de antika olympiska spelen togs fusk på stort allvar. För att avskräcka fuskare och bevara spelens integritet straffades fuskande idrottare offentligt genom att deras namn skrevs in på bronsstatyer av Zeus. Dessa statyer fick finansieras av fuskarna själva och placerades längs vägen in till stadion i Olympia så att varje idrottare passerade dem före tävlingen. Funkar den då? Ja. Nu är vi inne i den här. Och där gör de armhävningar. Ja, men jag kan titta på nästa. Nej så, försök nummer 2. Palaistra. Nu funkar det nog. Har du tungan rätt i munnen, älskling? Mm. Ja. En massa nakna män här. Oj, oj, oj. Ja. Så, train athletes. Oj, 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 oj. Och nu hoppar och tittar de. Naked men, naked men. De boxas. Alltså in med den där. Så långt som möjligt. Ser du något? Gå ännu längre in. Tycker du är snett på det så? Ja, men då ska du få titta. Ja, mycket stenar. Det är supermycket stenar här. Kanske det första olympiaden handlar om. De kan fortast bygga någonting med stenar. Ja. Så byggde de så. Här var mycket stenar. Gömmer du dig där bakför? Här har vi Temple of Zeus. Den är med i VR-glasögonen. Ska du börja denna gången? Är du där inne nu? Ja, nu är jag och tittar på Zeus-statyn. Oj då. Inne i templet. Här inne? Ja. Fräckt. Ja, det är fräckt. Pröva en gång till att filma genom den linsen. Håll den där så Ja. skicka fram den så ska vi filma. Ser du något? Ja, det är svårt att se om det. Jag ska pröva med telefonen. Emblemet. Oh. Nej, jag är ju höjd med. Vad sa de nu om Zeus? Ja, om han ställde sig upp så flög taket av. Ja. Jag tror det var bara en staty då. Så han satt ner. Ja. Där var templet. Och nu är vi på väg till arenan.
Det är egentligen ingen arena, det var en rektangulär bana. Stadion i Olympia kunde ta in ungefär 40 000 åskådare. Det fanns inga läktare. Folk satt eller stod i gräslänten runt arenan. I think they have been the same. So see you next time. Yes. Här har vi den antika olympiska stadion. Yeah, in Olympia you can. Vad säger de? Här fanns jag mycket mer än vad jag gör nu. Jag ser bara en grusplan. Så värmer jag upp här nu. Ska springa. Jag vet inte ens hur många meter det är. Från, antingen är det från start till slut eller så är det från slut till start. I de virtuella glasögonen så började de här gubbarna. Och de var näck. Men så blir det inte idag. Och det här, mina damer och herrar, blir det längsta 100-metersloppet i historien. She's running. She's running. Och här har vi då den extatiska publiken. De kommer där. De är halvvägs nu. Springer de med sina Insta 360-kameror fram och tillbaka. Ja, de andra de startar alltså vid mållinjen. Kom igen! Kom igen! Ja, så ja. Anja! Ja. Ja, här kom de in. Atleterna. Och sen så sprang de där. Vi tror de kastade diskus och spjut och sånt också. Så har vi gått upp på kullen här. Här har de skatterna. Ja. Och det här är väl lite översikt. Jag skulle nästan kunna säga att det är en sån här stenkyrkogård. De har begravt en massa stenar. Många stenar är här. Här har vi Temple of Hera. Då ska vi hitta till museet. Där de har en massa statyer inne. Som de då har plockat ner här utifrån. Vad jag förstår. Inne i museet fanns det hur mycket gamla grejer som helst. Så jag ska inte trötta ut er med mer än ett par av de 1000-åriga statyerna. Ja, hux flux så låg det en tejpansten i Olympia. Vill du filma med din telefon också? För det blir bara en liten prick i den. Jag ska göra. Ändhållplatsen. Olympia station. Det är 2 spår med bara en perrong.
stationshuset, stiligt. Men det är låst och stängt. Man kommer inte in. Alf, de tutar ju på dig. Där står han och filmar. Så, då är vi framme igen efter en förmiddag i Olympia. Det har visst kommit in ett cruise ship. Det skulle komma in imorgon. Då var det onsdag och 2 stycken kryssningsfartyg kommer in. I denna lilla hamnstaden har de möjlighet att ta emot 3 stycken kryssningsfartyg samtidigt. Ute på promenad i Catacolon. Mycket märkliga saker kan man få syn på. Och här bakom mig har vi någonting, jag vet inte vad kallas det, ett litet altare. Inuti så är det en jultomte. Och det är ett kors och en stjärna och lite belysning. Innan vi lämnar Catacolon får vi ju lägga en taipansten. Det här blev väl en perfekt placering. Jag bara hoppas att den får ligga kvar. En lugn dag i Catacolon. Nu när vi har varit på det kulturella och fått undan en del tvätt så är det dags att ge oss vidare söderut. Då rundar vi strax det första fingret av Peloponnesos. Och ska ankra utanför Metoni, jag vet inte hur det uttalas, som ligger strax här framme. Och vi har seglat mestadels. Det var motor i 4 timmar i morse. 5. Ja, 5 timmar motor, 5 timmar segling. 7 timmar segling. Alltså vad är vi för fiskar? Vi märker inte ens att det är fångat. Jag sa att det ryckte. Ja. Nu ska vi se. Vad har vi den här kroken nu? Ja, det ska jag ta. What do I do? Vad har vi på kroken? En fisk. Så nu seglar vi wing on wing, det har du koll på mig. Ja, Det är bra. men så länge har vi land. Ja, det är en hyfsad pjäs. Ja, det blir lagom till kvällen. Döda den då. Ja, vad ska jag döda den med? Alkohol Nej. med en kniv. Alf han fixar fisken. Det var jättefint. Första fingret på Peloponnesos. En härlig wing on wing. Och ja, det blåser 8 knop.
Här var väldigt mycket sten och mörkt. Det läste vi om i Näveli också, att det var mycket sten. Så vi får väl se var vi hamnar. Det var en som hade ankrat men de flyttade för de hade mycket sten. Synd, det är en jättestor vik och så är det en massa sten. Tråkigt. Det känns som vi sitter här. Vi ser om vi ser ankaret. Där framme. Tror du den kommer att starta? Ja, jag tror faktiskt det. Första gången för i år. Det ska vara så, lite chock. En chock på den. 3, 2. Ja, bra gjort. Och den funkar. Första finturen för säsongen. Romantisk dyngetur till soporna där borta. Ja, men det är en male. Det är en riktigt rejäl male. Jag har förklarat så här. Jag vill kära den båten. Ja. God morgon ifrån Koroni, där vi ligger nu. Ska vara här 2 nätter tänkte vi. Vi ska upp för en backe här. Vi tror att det ligger en bensinmack där uppe. Vi behöver tanka diesel, fylla tanken. Vi ska ta lite vatten med, vi har inte satt igång vår watermaker ännu. Vi ska bege oss ner till Kreta. Efter vi har tagit det andra fingret här på Peloponnese. Det kommer folk vi känner ner till Kreta. Ska vi överraska dem. Och ja, vi kollar vädret. Alltså det är det som är så skönt när man ligger i vintermarina. Man tittar inte på vädret. Ska det regna idag? Det är det enda. Men nu kollar vi ju vindarna hela tiden. Och det ska komma ett blåsväder om 3-4 dagar. Så till dess ska vi se till så att vi ligger på ett bra ställe. Här ligger vi långt ute. Då har vi Koroni. Och här ska vi ta oss upp för en väg till bensinmack. Klockan är 9 på morgonen. Det är inte så varmt ännu. Är det varmt? Det finns en mack. Nu ska det bara vara öppet. Så det var tankning nummer 1. Vi går väl upp här 2 gånger till. Vi har bara en reservdunk, den andra den börjar läcka. Så, en bit upp på vägen så var det en supermarket. Som jag inbillar mig då blir lite billigare än att gå på de små nere i byn. Så jag går in här. Flåsandes. Alltid flåsandes. Laddning nummer 2. Oj. Ute i gatan. Alfa vatten och tankat med en laddning och nu har jag varit och tankat en till. Det blir morgongymnastiken. Jag tänkte jag skulle gå till slottet så vi får se om det blir på morgonen. Någon gång under dagen gör jag det.
här vackert är det på morgonen när vi lämnar. Lätta vindar. Där är vi nu. Och så ser det ut. Lite klippor. Cape Tanairo. Beryktat och även känt för att vara enligt grekisk mytologi världens ände.